se det här. Det rör sig inte. Nej, men den finns, verkar inte finnas med där. Jag fattar inte. Ett, två. Nu är det micken igång. Nu är micken igång. Okej, okay, perfekt. Okej, okay, Gud, säger jag. Fri. Halleluja. Prisat vare Herrens heliga underbara namn. Jag hoppas att ni hör mig nu. Jag tror att ni ska höra mig nu. Nu hörs det bra. Halleluja. Det var en sladd som hade hoppat ur. Så var det. Det blir alltid sådana grejer. Tack och lov, älskade vänner. Välkommen hit, kära vänner. Nåd och frid till er alla i Jesu Kristi namn. Glöm inte att trycka på likes-knappen så kommer vi upp i algoritmerna. Halleluja, vi prisar Herrens namn. Prisa Herren med mig. Vi vill upphöja dig, Gud, för du är värdig lov och pris. Vi vill upphöja dig, Gud, för du är värdig lov och pris. Hosianna, välsignad var du, välsignad var du som är vår räddning. Hosianna.
Välsignad vare du som är vår frälsning. Amen, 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 halleluja. Vi vill upphöja dig Gud, skapar av himmel och jord, för du är värdig lov och pris. Bara du är värdig. Vi vill upphöja dig Gud, för du är värdig lov och pris. Hosianna, välsignad var du, välsignad var du som är vår räddning. Du är vår räddning Jesus. Hosianna, välsignad var du, välsignad var du som är vår frälsning. Bara Jesus är vår frälsning, bara Herren är vår räddning. Bara Jesus är den som kan hjälpa oss. Åh, du är så full av nåd, du förlåter den som fallit i synd, du renar i ditt blod oss vitare än snö. Halleluja, vi sjunger allesammans. Vi vill upphöja dig Gud, för du är värdig lov och pris. Bara du är värdig. Vi vill upphöja dig Gud. Kom igen, prisa här. För du är värdig lov och pris. Hosianna, välsignad var du, välsignad var du som är vår räddning. Bara du Jesus. Hosianna, välsignad var du, välsignad var du som är vår frälsning. Du är vår räddning. Älskade vänner, glöm inte att trycka på likes-knappen så vi kommer upp i algoritmerna. Vi ska predika. Sanningens evangelium är idag. Halleluja. Tryck, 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 tryck på knappen. För att Jesus ska bli känd. För att Guds ord ska höras till folken igen. I detta land, halleluja. Amen, halleluja. Med big kärlek har du älskat mig. Därför låter du din nåd förbliva över mig. Jag vill jubla i glädje, höja fröjderop över Jesus som är huvudet bland folken. Amen. Över Jesus som är huvudet bland folken. Halleluja, lov och pris och ära. Jag vill lyfta mina händer inför dig. Jag vill jubla i glädje, höja fröjderop över Jesus som är huvudet bland folken. Du är vårt enda hopp, och över Jesus som är huvudet bland folken. Över Jesus som är huvudet bland folken. Halleluja, vi prisar dig Herre. Vi lovar och vi ärar dig. Du är vårt enda hopp. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock, and now I know. Come on, I love you. Allesammans. I need you. Though my world may fall, I never
let you go. My savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock, and now I know I love you. I need you. Though my word before, I never let you go. Never, never, ever. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Oh, glory to the Father, glory to his Son, Spirit. These three, my friends, they are one. And there will come a day when there be no more pain, no more heartbreaks and miseries or sorrows. There will come a day when there be no more pain, no more heartbreaks, miseries or sorrows. And oh, God's children are gonna sing, sing, gonna sing. And oh, God's children are gonna sing. And oh, God's children are gonna sing, sing, gonna sing. When they see their mighty King, mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Oh, Jesus Kristus, mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Jag vill lova dig av hela mitt hjärta. Jag vill lova dig av hela min själ. Jag vill lova dig av hela min kraft. För du är min Gud. Du är min Gud, halleluja. Du är min. Herre, vi ber att du ska komma med din ande. Herre, vi ber om att du ska fylla oss med din heliga andes kraft, Herre. Rena oss i Jesu blod. Herre, fyll oss med din ande. Rena oss i Jesu blod. Rena oss och hela oss. Hela oss, hela oss. Å, det dyra Jesu blod. Å, det dyra Jesu blod. Vi proklamerar, kom igen. Å, det dyra Jesu blod, som tvår mig vit som snö. Vi proklamerar alla tillsammans. Å, det dyra Jesu blod. Å, det dyra Jesu blod. Halleluja. Å, det dyra Jesu blod, som tvår mig vit som snö. Älskade vänner, tryck på likes-knappen.
Ni som har kommit in, tryck på den för Jesus, för att Jesu ord ska ut, gå ut till alla människor här på YouTube. Vi sjunger tack, tack Jesus. Tack, tack Jesus. Tack, tack Jesus. Jag vill bara tacka. Jag vill bara tacka dig. Ja, vi sjunger. Fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Halleluja, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Halleluja, halleluja, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Vi fröjdar oss, ja, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Det är vår starkhet, ja. Det är vår starkhet, ja. Det är vår starkhet, fröjd i Herren. Alla sjunger i Jesu namn, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd. Vi fröjdar oss Jesus i dig, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Halleluja, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Oh, halleluja, fröjd i Herren, fröjd i Herren, fröjd i Herren. Det är min starkhet, det är min starkhet, ja. Det är min starkhet, ja. Det är min starkhet, fröjd i Herren. Älskade vänner, låt oss be. Far i himlen, vi prisar och vi tackar och vi lovar och ära dig. Att vi får komma in för dig. Jag vill be om att du ska låta din helige ande få flöda här ikväll. Låt levande vatten få strömma ut ifrån vårt innersta. Herre, vi vill predika dig Kristus. Vi vill tala ditt ord. Vi vill tjäna dig. Vi vill lära känna dig mer och mer för varje dag. Vi vill växa till i andlig kunskap och andlig insikt. Och i andlig urskiljningsförmåga. Jag ber att du ska välsigna var och en som har kommit in här på sändningen här. Låt din nåd och din kärlek får uppenbaras för dem, Herre. Tack, Herre, för du vill frälsa det som förlorat är. Och tack för att du vill hela det som är brustet och trasigt. Tack, Herre, för att du vill befria det som är bundet, Herre. Du förmår att göra det, Herre. Vi står här till din tjänst. Vi förkunnar ditt ord. Vi proklamerar dina sanningar. Och Herre, jag ber om att Guds folk ska få växa till i kunskap om dig nu här ikväll. Välsigna oss, välsigna den här sändningen, Herre. Hjälp mig, Herre. Utan dig förmår jag ingenting, Herre. Jag är en oduglig tjänare. Jag förmår ingenting utan dig, Herre. Men tillsammans med dig, Herre, så kan vi flytta berg, Herre. Tillsammans med dig, Herre, vinner vi seger och jagar främmande härar och makter på flykt. Halleluja, i ditt namn, Jesus. Jag ber om att du ska välsigna var och en som lyssnar. Jag ber om att du ska flöda. Du nådegåva som, och du tjänstegåva. Flöda, Herre. Kom med ditt ljus, Herre. Jag förmår ingenting. Men du hjälper mig, du leder mig i Jesu namn vi ber. Amen. Halleluja. Älskade vänner, tack för att ni trycker på likes-knappen. Inte för min skull, inte för min skull kära vänner. Men för Jesus skull, för Jesu ords skull. För att Jesu ord ska sprida sig. Och då tänker du så här att nej, men den där rackaren, han skäggpaston där, tomten, han predikar inte Guds ord så jag vill inte trycka ändå. Ja, men du ska få höra ifall vi predikar Guds ord eller inte. Tryck på knappen, älskade vänner, så vi kommer upp i algoritmerna. I Jesu namn. Välkommen hit till denna sändning. Välkommen hit till Jesu namn. Det är spännande tider vi lever i. Vi har precis haft en konferens. Vi har precis i fredag, lördag, söndag hade vi konferens. Vi fick härliga möten med Gud. Och det slog ner på lördagskvällen på ett mäktigt sätt. Demonerna skrek och de flydde för Jesu underbara namns skull. Halleluja. Sen så hade vi också tv-sändning. Vi var på en tv-livesändning. Det var så fantastiskt vad Gud gjorde där. Låt mig få bara berätta lite grann vad som hände på konferensen. Folk blev helade. Folk blev befriade. Folk fick höra Guds ord. Vi hade härlig god gemenskap med god mat. Och vi uppmuntrade och välsignade varandra i Herren. Vi var ett 40-tal samlade.
Och lite mer kanske med 40-50 där någon. Men det var härligt. Sen hade vi också en sändning, tv-sändning här. Det var så fantastiskt. Vi var på möte och vi fick vittna. Broder Goro och jag, vi vittnade om av våra liv och sådär. Och så frågade jag ifall det fanns någon som var... Sen efter sändningen så frågade jag ifall det var någon som var sjuk och hade ont i kroppen. Och så var det ju då han som ledde hela sändningen där. Han sa att jag har ont i ländryggen, så kan jag inte röra min arm. Och så bad vi för honom, så blev han helad på båda, i ländrygg och i arm. Vi bad också för en annan broder där som fick vara med om mirakel. Så halleluja, Gud är god. Jesus är nådig och barmhärtig, förstår ni? Det är inte människor det handlar om. Det är inte mig, det är inte någon annan. Alla människor, all ära ska gå till Gud. Och människorna, vi får inte ta till oss någon som helst ära själv. Det är till Gud som all ära ska gå. Genom hans son Jesus Kristus. Och ja, kära vänner, glöm inte att trycka på likes-knappen. Det är bra om ni kan göra det. Så kommer vi upp lite grann i algoritmerna här, kära vänner. Halleluja. Välkommen allesammans, ni som har skrivit i chatten. Skriv gärna. Vet, live-chatten är lite annorlunda än den här chatten som finns på YouTube. Så ni kan gärna gå in och skriva på YouTube-chatten. Inte bara live-chatten, för den är... YouTube-chatten är lite annorlunda, så det är bra om ni kan gå in och bara skriva något. Vi kommer att ha en sändning här framöver också, en helande kväll på tisdag nästa vecka, som sänds ut över hela Skandinavien. Och vi ska be för sjuka, vi ska undervisa om helande och så. Nu kommer jag inte ihåg. Du får skriva Goro vad den heter, den här kanalen. Så att jag inte säger fel. Halleluja. Jesu nåd och frid till er alla. Jag hälsar alla andra som har skrivit i chatten. Så nåd och frid. Vi ska studera ett mycket spännande ämne. Först vill jag bara berätta lite grann. Om vad som håller på att hända. Kan ni tänka er att man förbereder sig för krig i Sverige? Jag hade en god vän som jobbar på ett socialkontor där chefen hade kommit in och sagt att nu måste de på socialkontoret förbereda sig för krig. Sverige befinner sig i krigsberedskap. Och det är väl bra om man förbereder sig på svåra tider som kommer. Vi har dragit på oss ryssens vrede. Vi har dragit på oss ryssens vrede. Och du vet att ryssen är inte som svenska män. Deras vrede är fruktansvärd. Det finns hos soldater och bland militärer en moralisk standard. Och jag kan säga i många nationer så har de inte det överhuvudtaget när de släpper lös soldater som kommer in och invaderar. De våldtar, de slaktar, de förgör. Och därför är det viktigt att vi är förberedda. Att vi vet vad det handlar om. Vi befinner oss i mycket, mycket speciella tider. Svåra ekonomiska tider. Krigstider. Vi står på randen till ett storkrig faktiskt. Fast det kommer lite längre i framtiden. Men fortfarande så är det svåra tider. I Sverige så händer det så mycket också. Det blir smällar och explosioner och krig runt omkring i vårt land. Och ja, vi behöver Jesus. För det är bara Jesus som är svaret på allting. Det är bara Jesus som kan ge oss frid. Det är bara Jesus som kan ge oss fred och frid i vår värld och i vårt land och i vårt liv. Och det finns ingen annan. När Guds folk omvänder sig. När Guds folk omvänder sig och ber. När vi bekänner våra synder och när vi vet att vi kan inte komma inför Gud, lyssna nu min vän. Vi kan inte komma inför Gud hur som helst. Herren har gett oss och utgjutit sin heliga ande över världen. Och den heliga andes uppgift är att verka synd, rättfärdighet och dom i våra liv, i människors liv. Både som kristna och icke-kristna. Och när den heliga ande kommer över oss, då får vi nöd.
Och då kommer vi, och den helige ande pekar inte mot sig själv, han pekar på Jesus. Han pekar på Jesus, förstår du, kära vän. Den helige ande pekar på Jesus. Nu ska vi se här, nu var det lite konstigt där. Så ska vi göra. Vi ska undervisa om det här. Vi ska gå dit nu. Den helige andes uppgift är att vara vår hjälpare, parakleto. Men han ska hjälpa oss, men hans uppgift är inte att dra åt sig uppmärksamheten till sig själv. Utan den helige ande. Mm. Den helige andes uppgift är att göra detta som Jesus säger här att han ska göra. Jesus talar till sina lärjungar. Lyssna nu väldigt noga, du som lyssnar här. Lyssna väldigt noga. Därför det råder en total förvirring. Det råder en total förvirring bland pingstvänner och karismatiker, bland kristna och bland... Alltså, folk förstår ingenting. Därför att de läser inte Bibeln. Lyssna på vad som står i Jesu namn. Johannes 16, vers 12. Jesus säger, jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Okej, den helige ande ska alltså vägleda oss med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv. Vad som står där är inte att han ska tala av sig själv, utan om sig själv. Den helige ande ska inte tala och fokusera på sig själv. Och han ska heller inte köra sitt egna race, den helige ande. För vad står det här? Utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Den helige ande ska höra någonting. Han ska höra någonting. Från vem? Den helige ande ska förhärliga mig. Det vill säga mig där är Jesus. Den helige ande ska förhärliga Jesus. Ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad fadern har är mitt. Därför säger jag att det är om mig han tar emot det han ska låta er veta. Så den helige andes uppgift är inte att fokusera på sig själv, mina vänner. Den helige andes uppgift är att förhärliga Jesus Kristus. Så överallt där man predikar Jesus Kristus och han som korsfäst och uppstånden, där han fullbordade korset, där är smörjelsen av den helige ande på ett mäktigt sätt. Men överallt där man bara fokuserar på den helige ande, då är inte Jesus, då är inte anden där. Anden blir bedrövad, för andens uppgift är vadå? Att förhärliga Jesus. Så den som predikar ett budskap där man fokuserar på Jesus och hans kors och hans uppståndelse och hans makt och härlighet, då kommer den helige ande direkt och förhärligar. Men om man inte fokuserar på Jesus, mina vänner, då blir den helige ande bedrövad. Låt mig få läsa vad som står här om att det står att han ska förhärliga mig. Vad säger Paulus? Första Korinthierbrevet kapitel 2, vers 1-5. Lyssna. När jag kom till er bröder, säger Paulus, som är ledd av den helige ande nu. Paulus är en apostel, han är ledd av den helige ande. Han skriver ner det här genom den helige andes ledning. När jag kom till er bröder var det inte med förkrossande vältalighet och vishet jag förkunnade Guds hemlighet för er. Lyssna vad Paulus säger. Det enda jag ville veta av när jag var hos er, det var Jesus Kristus, den korsfäste Kristus. Paulus talade inte om någon annan. Han ville bara fokusera på Jesus och korset. Varför? Därför att när man predikar Kristus, då kommer anden med full kraft. Då kommer den helige anden med full kraft. Varför sker det så lite under och täcker i vår församling? Jo, därför att vi älskar inte Jesus. Och vi förkunnar inte Jesus. Och vi talar inte om korset. Jag var svag, säger Paulus. Ja, han var svag. Jag var rädd.
Paulus var rädd. Har du varit med om det någon gång? Har du känt dig svag någon gång? Har du varit rädd någon gång? Och full av ängslan. Har du varit full av ängslan? Vilken hjälte, va? Vilken patetisk hjälte. Paulus, den stora aposteln, var svag. Han var rädd och full av ängslan. Kan du känna igen mig med? Har du varit full av ängslan och rädd och svag någon gång? Känt det så i alla fall? Då är det gott sällskap. Då är det gott sällskap, min älskade vän. När han uppträdde inför dem så kände han svaghet, rädsla och full av ängslan var han. Men han lydde inte denna känsla av svaghet, rädsla och ängslan. Han lät det inte påverka honom, för att han fortsatte att predika ändå. Mitt tal och min förkunnelse övertygade inte med vishet, utan bevisade med ande och kraft. Här har vi det. När man predikar Jesus, när man inte fokuserar på massa, du vet, när vi predikar korset, när vi predikar Kristus, när vi talar om Jesus, då kommer anden. Då vill den helige ande bevisa vad som hände på korset, vad Jesus gjorde, med ande och kraft. Er tro ska inte vila på mänsklig vishet, utan på Guds kraft. Och lyssna, min vän. Lyssna, min vän. Den heliga andes kraft är inte när man ligger och sprattlar och sprätter på golvet, eller om man skriker, hela huset skriker i tungor. Det må hända att man kan råka ut för det om den heliga ande kommer, men den heliga andes kraft är när han helar de sjuka och befriar de besatta, och där Guds ord predikas klart och tydligt. Sanningens ord som sätter oss fria. Guds kraft, det är när de sjuka blir helade. Inte för att de ser, utan du verkligen ser. De blir helade. Och demonbesatta människor blir befriade. Eller demoniserade människor blir befriade. Det är det som är Guds kraft. Det är det som är fokus. Jag minns en gång jag var på när John Gershow var här någon gång på 90-talet. Jag kommer inte ihåg exakt när det var. Jag är dålig på årtal. Men... och då var det en massa folk, det var närmare 12 000, 15 000 som var samlade på isstadion i Stockholm. Och när alla var där så var det naturligtvis sådana som höll på, några som slog kullerbyttor och skakade och ryckte utanför. Och de sa, åh, Guds kraft är utgjuten, Guds kraft. Men det var ingenting mer än det, än att de låg och skakade och darrade på marken. Men när jag klev in till John Gershows församlingsmöte, och när han sa, när han predikade, och när han var slut, så sa han, jag känner den heliga andes kraft starkt på det här området, så pekar han där. Och jag såg ingen som föll ner och skakade och ryckte och så här. Men hundratals människor blev helade från sina sjukdomar. Folk reste sig upp från sina rullstolar. Och folk blev befriade från sataniska makter. Det är det som är andens kraft, kära vänner. Den helige ande, som när man predikar om korset, när man predikar om Kristus Jesus och inte någonting annat. Inte fokuserar på människor, inte fokuserar på den helige ande. För den helige ande vill inte ens bli att vi ska fokusera på honom. Det enda den helige ande vill, och han glädjer sig då när vi förhärligar Jesus Kristus. Då talar han till oss, därför den helige ande är Gud. Den helige ande är Herren. Den helige ande är personlig. Den helige ande ger oss sin smörjelse. Och den helige ande är inte i behov att dra uppmärksamheten åt sig. Det enda han vill göra är att upphöja vad Jesus Kristus gjort. För han är lammet som blev slaktat. Halleluja. Det finns ingen i himmelen. Det finns ingen på jorden eller under jorden. Är det någon annanstans som har gjort det som Jesus har gjort? Han är värdig att ta emot lovsången och tillbedjan och äran och makten i härlighet. Han är värdig att sätta sig på Gud. Gud faderns högra sida. Ja, han satt där innan han var, men hade blivit människa. Men som människa så har han visat att han är Jesus frälsaren. Det namnet som han har fått, som är över alla andra namn. Älskade vänner. Namnet som han har fått, som är över alla andra namn. Vad står det här i Filipperbrevet kapitel 2, vers 5?
Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakar inte över sin jämlikhet med Gud. Jesus är jämlik med Gud. Vad är jämlik för något? Det vill säga, Gud fadern här, han är 100% Gud. Att vara jämlik med Gud fadern är att också att vara 100% Gud. Jesus är 100% Gud. Utan, han avstod från allt och antog en tjänares gestalt och han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden, döden på ett kors. Därför att han ödmjukade sig och var lydig Herren, har Gud upphöjt honom över allt annat. Jesus är upphöjd över allt annat. Och gett honom det namnet som står över alla andra namn. För att alla knän ska böjas för Jesu namn. Vilket namn är över alla andra namn? Det är Jesu namn. Namnet som han har fått är över alla andra namn. Man menas med att han fick ett namn. Jo, det är Jesus namnet som han har fått. Men vad är det för något? Vadå? Namnet? Man menas med att och gett honom det namn som står över alla andra namn. Vad är det för namn som står över alla andra namn? Jo, Yeshua. Som på hebreiska betyder Yeshua. Det betyder frälsaren eller frälsning. Frälsning betyder. Så Jesus är nu den enda frälsningen. Det finns allenast frälsning i Jesu namn. Apostlagärningarna 4:12. Hinner inte gå dit. Så det är därför vi måste fokusera på Jesus. Nu är Jesus, där han sitter på Gud faderns högra sida, sann Gud, och så är han också sann människa med en uppståndelsekropp som vi också ska få en dag. Det betyder inte att vi ska bli gudar. Nej, inte nej. Ska vi inte bli. Vi kommer vara människor. Gud skapar. Men Jesus är unik. Älskade vänner, vi ska tala om, jag ska inte gå in på, jag blir carried away här. Något fint. Jo, det är så här att vi ska tala lite grann om någon sak som jag tycker är väldigt viktig. Jag har inte haft en sån här, jag gick igenom mina predikningar. Jag har nämnt det här och jag har predikat om det här. Och jag har haft lite debatt om det här lite sporadiskt. Men nu vill jag vill ha liksom en namnge, ett bibelstudium kring det här med Daniel och Daniels bok. Vad betyder det sista? Vad betyder den sista 70:e årsveckan i Daniel 9? Det är viktigt då vi går in i spännande tider. Det här Daniel kapitel 9 har missförståtts av de flesta pingstteologer, flesta baptistteologer och många andra teologer. De har missförstått det här helt fullständigt. Och jag vill liksom ta upp det här för att vi inte ska hamna på ett felaktigt, för att vi inte ska tolka Bibeln på ett felaktigt sätt. Låt mig få förklara. De flesta frikyrkor i Sverige, och nu talar jag utöver hela vår värld faktiskt, men de säger så här, ungefär så här, att det här är det som de säger. Det finns en felaktig lära. Och därför att man har den här felaktiga läran, så tolkar man den här texten fel. Och den säger det här. Ungefär så här. Israel. Eller låt mig säga punkt ett är. De här 70 årsveckorna. Vi kan gå dit faktiskt. Resten. Vi ska gå dit till Daniel 7. Det är Daniel 9 menar jag förstås. Och vers 27. Jag måste ta en halstablett. Jag tappar ju rösten här. Jag får dricka. Okej. Daniel. Det här har vi gått igenom förut, det vet ni. Men jag vill ändå att folk ska, som andra som lyssnar, ska kunna få gå igenom det här också. Daniel kapitel 9, vers 24 till 27. Och det här har ju missförståtts med vad man säger egentligen. Låt mig få, innan vi går in i texten. Vad man säger när man talar profetiskt. Jag hörde senast några
teologiskt sitta och prata om de här sakerna. Och då säger man liksom att Daniels 70 veckor, det kallas för 70 årsveckor. Det säger de att först ska det gå 69 veckor efter varandra, så att säga. Det är 7 veckor och 62 veckor. Det är samma sak som 69 veckor. Och det är 483 år. Och sen säger de att den sista 70:e årsveckan, det blir en paus där på 2000 år. Och sen ska då den sista 70:e årsveckan vara något som kallas för, det är alltså en sjuårsperiod, den stora vedermödan. Och innan det ska församlingen ryckas upp, så de kristna behöver inte vara med i den stora vedermödan. Och sen då så ska vissa lämnas kvar, de som har kompromissat, och judarna blir frälsta under den här. Och då den här sjuårsveckan, alltså vedermödan som det kallas, då ska antikrist ta över, och då ska antikrist vara i makten, och det blir ett lidande vars lika aldrig har skådat och så vidare. Och sen efter de här 7 åren så kommer Jesus tillbaka och regerar från Jerusalem. Ungefär så säger man. Men det här är ju en riktigt felaktig tolkning om du läser skriften. Om du använder ditt förstånd och ber till Herren, så ska han visa dig ljus. Därför att det är helt dåraktigt. Var i texten står det att det är ett uppehåll på 2000 år? Var i texten står det? Och om det skulle nu vara så, då måste man ju kunna bevisa det. Kommer ni ihåg att vi talade om Zakaria 12, kapitel 12, 13 och 14? Vi sa det, liksom, vi läste de här texterna, jag hinner inte gå in på det nu. Men att det är viktigt liksom att vi läser texten som i ljuset av det nya testamentet. Och inte bara misstolka texten så här och läser in saker. Okej, vad är det mer man tror då? Jo, inom den här jag ska säga uppryckandets lärande, den säger att Gud fortfarande har ett förbund med Israel, och att Israels folk blir frälsta. De behöver inte Jesus för att bli frälsta, de blir frälsta på ett annat sätt då. Församlingen och de kristna blir frälst på ett sätt, men judarna blir frälst på ett annat sätt. Det här säger de alltså. Och det här är också helt galet. Hur kan man påstå detta? De kallar det för de två levande förbunden. Det säger att Gud har ett förbund med Israel. Och Gud har ett förbund med församlingen. Detta stämmer inte alls överhuvudtaget. För Jesus, min Jesus, Nya Testamentets Jesus, den enda sanna Jesus, han säger: jag är vägen, sanningen och livet, och ingen kommer till Gud utom genom mig. Han säger i det stod i Johannes 14 och 6. I Apostlagärningarna 4 och 12 så står det så här: att det finns inget annat namn som kan frälsa än Jesus. Och första Tim 2 och 5 säger: en är Gud och en är medlare mellan Gud och människor, människan Jesus Kristus. Så det finns bara en väg. Och Jesus, han säger i Johannes 10 att den som går någon annan väg, han är en tjuv och en bedragare. En rövare står det faktiskt. En tjuv och en rövare. Det är bara genom Jesus vi kan komma till Gud. Och därför är det viktigt att vi, då kan man inte läsa in sådana här konstiga idéer som de har i dessa tider. Låt oss läsa då. 70 veckor är bestämda över ditt folk. Men hur, står det inte veckor här? Ja, i hebreiskan så står det, menas det 70 årsveckor. Och hur ska jag då kunna gå in och förklara det då? Jo, om vi går till tredje Mosebok, kapitel 25. Då står det här, och vers 8. Då står det förklarat. Och du ska räkna 7 årsveckor. Det är 7... Oj. Det är... Vad är det som händer här? Det är 7 gånger 7 år. Så 7 årsveckor är 7 gånger 7 år, det vill säga så att tiden för de 7 årsveckorna blir 49 år. Så här ser vi förklaringen. När man talar om årsveckor och veckor, så menar man då
I Daniels bok så står det där 70 årsveckor. Och det är detsamma sak som 490 år. Va? 490 år. Och vad som texten säger här är 490 år är bestämda över ditt folk. Vem är Daniels folk? Över judarna. Det är judarnas folk. Daniel var jude. 490 år är bestämda över ditt folk, över judafolket. Och över din heliga stad. Vem är heliga staden? Det är Jerusalem, va? 490 år är bestämda över ditt folk och över din heliga stad innan någonting ska hända, va? Innan en gräns sätts för överträdelsen. Kom ihåg, det står inte om en paus här. Det står 70 veckor, det vill säga årsveckor. Det är 490 år. Men vad de här falska profeterna och de förvillade kristna säger är att nej, det står inte 70 år. Här står det 69 veckor är bestämda över ditt folk och så vidare. Men sen ska det 70:e årsveckan, det ska vara en paus på 2000 år här. Och sen ska det hända massa saker. Det står inte så. Det står att det är 490 år, 70 årsveckor är bestämda över judafolket, över Jerusalem. Innan en gräns sätts för överträdelsen. En gräns sätts för överträdelsen. Och synderna får ett slut. Missgärningen blir försonad. Och lyssna. Och en evig rättfärdighet åstadkommen. När skedde detta? Innan en gräns sätts för överträdelsen. Det vill säga Jesus, han har besegrat Satan, synden och världen. Synderna har fått ett slut. Det vill säga han har fullkomnat frälsningen en gång för alla på Golgata kors. Vad är det som hänt? Bibeln? Vad är det du säger? Jag ser Bibeln här. Ser ni inte Bibeln här, vänner? Va? Ser ni inte Bibeln? Aha. Åh, kära Jesus. Det där var inte bra alltså. Oj, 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 oj. Hur länge? Det där var riktigt fel alltså. Då har jag gjort en riktig miss här. Jag visar inte Bibeln, jag får göra om den. Här står det. Jag hoppas ni har hängt med. 70 veckor är bestämda över ditt folk. 70 veckor är 490 år. Är bestämda över ditt folk, judarna. Över Jerusalem, din heliga stad. Innan en gräns sätts för överträdelsen, synderna får ett slut och missgärningen blir försonad och en evig rättfärdighet åstadkommen. Så det ska gå 490 år innan en evig rättfärdighet blir åstadkommen. 490. Lyssna text. Läs texten nu, älskade vänner. Låt inte de här falska förvirrade pastorerna och som har bara fört med, håller på med människotankar. 70 veckor, det är 490 år. Texten säger 490 år är bestämda över det judiska folket och över Jerusalem, deras heliga stad. Innan synderna får ett slut. När fick synderna slut? På Golgata. När blev missgärningen, det vill säga synderna, försonade? På korset. Och en evig rättfärdighet åstadkom det korset. Så här står det alltså. 70 veckor, det vill säga 490 år, är bestämda innan Golgata kors kommer. Det är vad som står i texten. Men de här falska, förvirrade lärarna, så kallade bibellärarna, som inte kan någonting, som inte förstår någonting, som är fullständigt, de har bara lyssnat på sin pastor, de har fått gått satt i kyrkan och så har de blivit fått någon pastor som är förvirrad. De har inte läst Bibeln, de har bara tagit över deras pastorers och teologers liksom läror. Utan att pröva lärorna för att det stämmer vad Guds ord säger. Det här är vad Guds ord säger. Låt Guds ordet
förstöra, rasera alla falska tankebyggnader. Guds ord är som en hammare som bankar sönder berget, som ett svärd som är skarpare än något tvegat svärd, som skiljer mellan ande och själ och leda mig. Låt denna sanning, den här versen säger 490 år är bestämma innan Jesu Kristi frälsningsgärning på Golgata kors sker. En evig rättfärdighet. Innan syn och profetia beseglas. Beseglas betyder att fullbordas. Så alla syner från den första Adams tid fram till Golgata blir fullbordade på korset. Varför då? Därför att alla profetior pekar på Messias. Pekar på Jesus. Jesus är den som alla profeterna talar om. Han kommer! Jag ser hans stjärna går upp i Jakob. Åh, jag ser han komma men inte så nära. Snart kommer Messias. Så säger profeten när de ser det. Och det 490 år ska gå. Sen ska en hög helig helgedom bli smord. Det här är helt fel översatt alltså. Vi läser King James version. Vi läser King James version. Och jag vet att ni har följt med där tidigare. Men man behöver faktiskt höra Guds ord flera gånger. Är ni med? Vad är det här för något? Alltså? Vad jobbigt det här var. Så. Vad står det här? Vad är på 9:24? Och då står det så här då. När jag läser på engelska. Jag har lite problem med halsen, kära vänner. Jag ber om ursäkt. "70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sins." Det här skedde på Golgata. "And to make reconciliation for the iniquity and to bring in everlasting righteousness and to seal up the vision and prophecy and to anoint," lyssna, "and to anoint the most holy." Vem är den mest heliga? Det är Jesus, va? Det handlar inte om något tempel här. The most holy. Så det här handlar om en någon som ska bli smord. Och vi vet att Jesus blev smord när han döpte sig. Då kom den heliga ande över honom. Och han blev smord med den heliga ande. Så att det står så här. Och det är 70. Här står det en hög helig helgedom. Det är ju helt förvrängt. Det är helt fel. Det står inte så. Det står till och med ännu tydligare i hebreiskan. Det står att man innan Messias blir smord. Innan. Så det här ska gå alltså 490 år. Det vill säga 70 års veckor. Innan frälsning bringas på Golgata kors. Och innan alltså. Du vet att. Den sista årsveckan. Den sista 70:e årsveckan. När man talar om en årsvecka. Lyssna väldigt noga. Så talar man om en vecka. Som har 7 dagar. Men varje dag representerar ett år. Och när vi räknar och när vi talar om studerar om det judiska så judarna har ju inte sin vecka som börjar på måndagen. Nej, deras första veckodag är söndag. Och deras sista veckodag är sabbaten på lördag. Och när man talar om en årsvecka så säger man då ofta kan man benämna till exempel ett sabbatsår. Ett söndagsår, ett måndagsår, ett tisdagsår, ett onsdagsår och så vidare. Och det är jätteviktigt för att när man ska räkna ut de här bitarna. Men vi ska inte gå in på det så djupt nu idag. Men poängen i alla fall. Att det här är vad som står. Att 490 år ska gå. Innan
frälsning bringas. Men nu från vers 25 så börjar Guds helige ande att ge detaljerna. Här målar han bara upp liksom, ja, det här är 490 år som ska gå innan frälsning. Nu börjar han tala om detaljerna här, vers 25. Så vet nu och förstå, Gud den helige ande vill, Fadern, Sonen och den helige ande vill, att vi ska förstå. Från den tid då ordet om att Jerusalem åter skulle byggas upp utgick, till dess att ens mord, här står det Messias, till dess att Messias, en förste, kommer, skall 7 veckor förgå. Under 62 veckor skall det åter byggas upp med sina gator och sina vallgravar, om än i tider av nöd. Så här ser vi då liksom, 7 plus 62, det är 69. Varför står det inte 69 på en gång? Jo, därför att det här vill markera att det här är ett jubelår som det börjar på jubelåret. Och att ordet om att Jerusalem åter skulle byggas upp utgick. Det skedde på ett jubelår. Och då kan man förankra det i historien i Bibeln. Och då kan man visa... Och ta reda på, okej, finns det en historia i Bibeln där det står om att bud går ut för att Jerusalem ska byggas upp? Inte templet, utan Jerusalem. Det finns 4 ställen. 2 av de ställena där står det talas om att templet ska byggas upp. Men det är inte templet som ska byggas upp, utan Jerusalem. Och det finns bara 2 sådana ställen. Och det började på ett jubelår. Och ja, vi ska inte gå in på det nu så mycket, men under 62 veckor. Så att det här ska alltså gå, det här är 69 veckor. Och vi var 70 veckor här. Då har vi en vecka kvar. En vecka kvar. Så det ska gå från att Jerusalem bud utgick för att Jerusalem ska byggas upp. Det skulle vara i början på den här jubileumsåret. Och så skulle det gå då 69 årsveckor. Det vill säga 483 år. Sen börjar den sista 70:e årsveckan. Innan en evig rättfärdighet ska bli åstadkommen. Innan synderna får ett slut. Missgärna blir försonad och så vidare. På korset. Så här har vi då den sista 70:e årsveckan. Det är den veckan som Jesus är verksam. Som när han predikar. Och nu kommer från vers 26 så står det beskrivet om den här sista 70:e årsveckan. Men efter det 62 veckorna, det vill säga först vi måste räkna in 7 plus 62. Så vad som menas där är efter de 69 årsveckorna, det vill säga de 283 dagarna, skall en som är smord förgöras. Okej? Okay? Smord är Messias. Ska Messias förgöras, dödas, utan att någon efterträder honom. Okej, okay, så vi vet att på den 70:e sista årsveckan så ska Messias dödas. Utan att någon efterträder honom. Och staden och helgedomen ska en anryckarens förstes folk förstöra. Men själv ska denne få sitt slut i störtfloden. Och det här, nu beskriver de bara liksom först här. Det här är ju vid Jesu tid, men nu beskriver de här år 70 då Jerusalems tempel blev förstört. Ursäkta mig. Av en anryckandes förstes folk och han försten. Titus va? Och sen står det bara till slutet ska strid råda. Och det är det som händer va? Förödelse är oåterkalleligt beslutad. Det vill säga judarna har krigat och det har varit strid där nere i 2000 år, det kommer fortsätta tills Jesus kommer tillbaka. Eller det är Jesus egentligen som är judarnas enda hopp, va? Som om fred. Okej, okay. Vers 27. Det här den felaktiga tolkningen sker. Alla de här bibeltolkarna, ni som har hängt med en del och kan en del om profetian och läst lite böcker, då säger de att det här är då tiden då den här pausen. Först skulle det vara 69 års vecka. Sen har det varit en paus på 2000 år. Och sen inträder vi den sjunde
70:e sista årsveckan. Som är 7 sista åren. Och han ska med många sluta ett starkt förbund. För en vecka. Och då är den här för en vecka, det är den 70:e årsveckan. Och han, när de läser han där, då syftar det på någon annan som inte står i texten. Den smorde ska förgöras. Det står här om en smord. Honom. Utan att någon efterträder honom. Messias. Och det som är grejen är att vers 27 syftar tillbaka på Messias här. Den som är smord. Inte på en påhittad figur. För det står ingenting om antikrist. Jo, men då säger det så här. Oh, men det är en anryckarens förstes folksfördjare. Det är den här försten. Det är han som kommer upp. Och det är antikrist, läser de in då. Men vänta, stopp. Det står om att den här staden, Jerusalem, och templet ska förgöras och förstöras av den här försten och hans folk. Det skedde år 70. Det vet vi. Då kan ni ju inte tolka in som om det här försten är antikrist. Det är att göra våld på texten. De läser inte vad som står. De kan ingenting om Bibeln. De förstår ingenting om Bibeln. De har inte den helige andes kunskapsnådegåva och kallelse. De har inte tjänstegåvan. Hur kan du tolka in försten här som antikrist i den sista vedermödan när det syftar på Titus som förstörde, som det står i texten, och så staden och helgedomen ska en anryckade förstens folk förstöra? Så att, och han ska med många sluta ett starkt förbund för en vecka. Det syftar inte på antikrist som de har hittat på, läst in antikrist här. Det är Titus år 70. Han, här i texten, är Messias som dödas. Han ska med många, många betyder alla. Det står på många ställen, det står på flera ställen ska jag säga, i Bibeln. När det står många, då menas det alla. Daniel säger det, speciellt i Daniels bok om du analyserar texten. Så han säger i Daniel 12 att många ska uppstå, då ska många uppstå från det döda och så vidare. Vad som menas då med alla. Så du läser. Och han, Messias, ska med alla sluta ett starkt förbund, det vill säga ett nytt förbund, för en vecka. Det vill säga den här veckan, det är den sista 70:e årsveckan. I den sista årsveckan ska han sluta det här starka förbundet med alla. Bringa frälsning. Och så står det. Och för en halv vecka ska genom honom slaktoffer och spisoffer vara avskaffade. Där står det också lite fel. Vad som menas med det är att, jag vet inte om det står bra på King, jag tror inte det står så bra på King James version här heller. Jag ska säga. Jag har lite vajsing med min hals här. Ja, just det. Nej, det står bättre på King James version faktiskt. Det står så. Vi läser, ursäkta mig. Vers 27. And he shall confirm the covenant with many, with all, for one week. And in the midst, i mitten på den veckan, of the week, he shall cause the sacrifice and the oblation to cease. Alltså vad som står här. Och han ska med många han ska med alla sluta ett starkt förbund, det nya förbundet, för en vecka i den sista veckan, 70-årsveckan. Och i halva denna veckan ska genom honom slaktoffer och spisoffer vara avskaffade. Det vill säga han bringar försoning och frälsning på korset halva i mitten på den veckan. I mitten på den 7-årsveckan. Det vill säga, lyssna nu. Jag har läst i texten, 7 veckor ska förgå, det är 49 år. Plus 62 veckor. 7 plus 62, det är 483 år. Då har vi det 7-årsperiod kvar, den sista 70:e årsveckan. Då ska Jesus, Messias, i halva den här veckan, i mitten på den veckan, ska han dö och bringa försoning. Och då ska slaktoffer, spisoffer och vara avskaffade.
Det vill säga Jesus är det sista offret som offras. Han fullbordar lagen. Han är det offerlam som borttagit alla världens alla synder. Det behövs inte längre några djuroffer som man hade där. Slaktoffer och spisoffer och andra offer ska vara avskaffade. Okej? Okay. Då vet vi att det är i mitten på den veckan. Han blev smord. Han blev smord i början på den 70:e årsveckan. Och i mitten så verkade han i 3,5 år. Och i mitten på den veckan så dör han på korset. Och sen vet vi vad som händer. Det hör ihop med den här texten. Det 70 årsveckan är bestämd över ditt folk. Över din högheliga stad. Det vill säga, i slutet på den årsveckan. Det är då budet går ut. Till att predika evangelium för alla människor. För hedningarna också. Och därför är det gamla förbundet slut då. Och nu har ett nytt förbund tagit vid. Och då läser jag om det att. Budskapet predikades över hela vår jord. Både för judar och för hedningarna. Nu är det Jesus som är Messias. Och judarna måste tro på att Jesus är Messias. Annars kommer de inte Gud. De har ingenting med Gud att göra. Och hedningarna måste tro på att Jesus Kristus är Messias. Om de inte gör det har de ingenting med Gud att göra. De kan inte komma till himlen. Hur kan jag säga det här? Jo, därför att en jude som kände Jesus mer än alla andra. En jude som heter Johannes, aposteln. Johannes var jude. Och han kände Jesus mer än alla andra. Han låg vid Jesu bröst. Och han vandrade med Jesus. Han är en auktoritet. Och vad säger han för någonting? Han som själv är jude och som kände juden Jesus. Han som Johannes som talade hebreiska. Som hade härlig, han var den lärjunge som Jesus älskade, står det. Inte på något sexuellt vis, utan älskade högt. Han var in ibland de här innersta kretsen. Och Petrus, han ser Johannes ligga vid Jesu bröst och så säger han till Johannes fråga. Petrus gick inte själv fram och frågade Jesus. För att han hade inte en sån relation med Johannes. Johannes frågade och Johannes fick höra. Och det är därför som Johannes avbildas också som en örn i den kristna traditionen. Den profetiska. Det var också han som fick den här profetian i Uppenbarelseboken. Och denna jude, lyssna, som tror på Jesus och Messias, han säger, vem är nu lögnare om inte den som förnekar att Jesus är Kristus, står det där. Christos på grekiska. Men vi vet ju att Johannes var ju jude, han talade hebreiska. Så vad han säger egentligen så här. Vem är nu lögnare om inte den som förnekar att Jesus är Messias? Alla som inte tror på att Jesus är Messias bland hedningarna är en lögnare. Och alla de som inte tror på att Jesus är Messias bland judarna är en lögnare. Enligt juden Johannes som kände juden Jesus som stod honom närmast av alla. Den är antikrist. Som förnekar fadern och sonen. Den som förnekar sonen har heller inte fadern. Sätt in Gud. Den som förnekar Jesus sonen har inte heller Gud. Den som erkänner sonen som Messias, va? Har också Gud. Okej. Okay. Så glöm inte den här, det som står här. Studera den gärna. Nu hade jag velat visa lite andra grejer, men jag ska inte göra det för att min röst, jag sumpar rösten här precis. Det är lite svårt att tala. Man ska se. Så det betyder liksom att vi måste förstå. Att lyssna inte på människor. Först och främst. Lyssna på Guds ord. Och det står så tydligt. Kommer inte ifrån det.
70 veckor, det vill säga 490 år är bestämda över ditt folk, över din hela stad. Det vill säga, när det står bestämda här, det är att innan ett nytt förbund ska slutas med judar och med hedningar. Och det gamla förbundet slängas på skrothögen. Det gamla förbundet finns inte längre. Lyssna vad juden Paulus säger. Lyssna på vad juden Paulus säger. Juden Paulus. Paulus var jude. Han älskade sitt judiska folk. På samma sätt som vi alla människor ska älska det judiska folket. Vi ska älska alla folk. En kristen får inte hata någon. Men vi är speciellt tacksamma för det judiska folket. Därför att de gav oss Messias, de gav oss Bibeln, de gav oss apostlarna. De gav oss evangeliet, frälsningen. Så därför vi är tacksamma och därför ber vi för, eftersom judarna gav oss frälsningen, nu är vi skyldiga till att be för dem. Ja, vi ska be för alla människor, hedningarna, men det är skillnaden på det judiska folket och hedningarna. Vad är det för någonting? Hedningarna har inte gett oss Messias Jesus Kristus. Judarna är inte frälsta idag. Judarna är inte frälsta idag. Eftersom de inte tror på att Jesus är Messias som vi läste. Men vi kristna ska inte hata judarna. Utan vi ska be för dem att de får möta Jesus kärlek. Och att förstå att Jesus är Messias. Idag så hatar judarna de kristna. Idag så hatar judarna den kristna Jesus som Messias. Därför att de lever i mörkret. Men mer och mer judar idag kommer till tro på Jesus som Messias. Och det är därför att vi måste predika evangelium för dem. De har inte ett förbund med Gud. Så på samma sätt som hedningarna inte har ett förbund med Gud. Alla måste få höra budskapet om Jesus. Det finns bara en väg. Det finns bara ett förbund. Det finns bara en frälsare. Det finns bara en Gud och han är treenig. Men lyssna vad som står. Paulus, juden Paulus säger, var på er vakt mot de där hundarna. Det där skadegörarna. Den där sönderskärelsen. Det vill säga omskärelsen. Paulus kallar de här för hundar som omskär folk. Fast han själv är omskuren och är jude. Till omskärelsen, det är vi som känner Gud i vår ande. Och har vår stolthet i Messias Jesus, står det där egentligen. Kristus betyder Messias. Och inte förlitar oss på något yttre. Fast jag för min del kunde ha rätt att göra det också. Ja, om någon tror att han kan förlita sig på något yttre så kan jag det. Nu börjar han skryta om sin... Han börjar inte skryta, men han berättar vem han är. Jag som blev omskuren på åttonde dagen, han var jude va? Som är av Israels folk, Benjamins stam, en hebré född av hebreer, i laglydnad en farisé, i trosiver en kyrkans förföljare, i rättfärdighet efter lagen en oförvitlig man. Men nu så, vad säger han? Vad gör Paulus med sitt judiska arv? Det vill säga det gamla förbundet. Men allt sådant som var en vinst för mig, det vill säga som judisk, det judiska arvet, har jag för Kristi skull, för Messias skull, kommit att räkna som en ren förlust. Ja, jag räknar faktiskt allt som en förlust jämfört med det som är långt mer värt. Kunskapen om min Herre, Messias Jesus, Kristus Jesus. För hans skull har allt det andra förlorat sitt värde för mig. Och han syftar tillbaka till sin judiska tradition, sitt judiska arv. Allt det där judiska har förlorat sitt värde för honom. Jag kastar det på sophögen, säger han. För att vinna Kristus, för att vinna Messias och få leva i honom. Inte med den rättfärdighet som lagen ger, utan med den som kommer att tro på Kristus. Den rättfärdighet som Gud ger åt dem som tror. Jag vill lära känna Kristus och kraften från hans uppståndelse. Jag vill lära känna Messias och kraften från hans uppståndelse. Och dela hans lidande genom att bli lik honom i en död som hans. Kanske jag då kan nå fram till uppståndelsen från det döda. Det vill säga alla ska uppstå, men till uppståndelsen då han blir frälst. Tro inte att jag redan har nått detta
eller redan har blivit fullkomlig. Men jag gör allt för att gripa det nu när Kristus, Messias Jesus har fått mig i sitt grepp. Bröder, jag menar inte att jag har det i min hand. Men ett är säkert, jag glömmer det som ligger bakom mig och sträcker mig mot det som ligger framför mig. Och löper mot målet för att vinna det pris där uppe som Gud har kallat oss till genom Messias Jesus. Det är så vi ska tänka, alla vi fullkomliga. Och har ni en annan mening på någon punkt ska Gud upplysa er även där. Men låt oss fortsätta på den väg som vi fört oss sist. Alltså förstår du, Paulus kallar sitt judiska arv. Han hatar inte judarna. Han älskar, men jämfört med Messias Jesus så betyder det ingenting. Det nya förbundets överlägsenhet mot dödens och lagens förbund. Det nya förbundet är livets Jesus Kristus Messias. Och han kom och bringade frälsning på den 70:e, i mitten på den 70:e årsveckan. Och bud utgick. Och då kan jag ju säga en annan sak där. Då är det en del som läser innan. Jag måste ta upp det också. Daniel 9. Och på styggelsens vinge ska förödaren komma. Förödaren syftar på en anryckande förstes folk. Och det sista på templet. Vi vet att styggelsens vinge här, det står egentligen, det handlar om templet här. Det vill säga förödaren ska komma till templet och förgöra det. Och vad läste vi? Och staden och helgedomen, det vill säga templet, ska en anryckande förstes folk förstöra. Det vill säga det är försten som leder dem och folket som förstör och arbetar. Och det är den försten som kommer på templets vinge så att säga. Då ska förödaren komma och förstöra templet. Och det syftas på då inte på någon antikrist som vissa andra säger, utan på staden och helgedomen ska en anryckande förstes folk förstöra. Ja, jag har inte läst in någonting i det här. Men de här förvirrade själarna som inte kan någonting i Bibeln, även fast de har läst Bibeln hela livet många gånger, utav dem. De har inte heligandes ljus över den här saken. De är förblindade därför att de har lyssnat på traditioner. Precis som katolska kyrkan och judarna lyssnade på sina traditioner. Vi ska inte lyssna på våra traditioner, vi ska läsa vad Guds ordet säger. Och om du trodde att pingströrelsen inte hade traditioner. Oh, vad traditioner det finns i frikyrkan. När det gäller tolkningar. Läs ordet. Därför att det är ordet som gör det. Det är ordet som är sanningen. Och det är ordet som gör dig fri. Amen. Nu måste jag lägga ner för min röst är helt slut där. Älskade vänner. Glöm inte att trycka på likes-knappen. Sprid gärna det här vidare till någon. Och om ni vill ifrågasätta det jag har sagt här nu, så var frimodig att jag gör det. För man får ifrågasätta. Man får ifrågasätta det som jag säger. Kom in på Telegram. Kom in på TikTok. Kom in här. Skriv gärna i kommentarerna. Inte här i liven. Utan kommentarerna i själva videon där den är. Ifrågasätt gärna så ska jag försöka ge svar på frågorna. Nåd och frid önskar jag er alla. Jag måste faktiskt lägga ner den för min röst försvann helt plötsligt. Vi ber. Herre, jag prisar dig, jag lovar dig, ära dig, Herre. Jag ber om att du ska bruka det här ordet och låt sanningsljus få lysa. Hjälp oss att böja oss inför ordet, Herre. Kapitulera inför dig och din sanning. Då ska vi bli fria. Rasera alla mänskliga tankar, alla felaktiga tankar. Och låt ditt ljus få lysa klart över ditt ord så att vi får tro och följa och lyda. I Jesu namn vi ber. Amen. Vänner, jag avslutar här.
Vi har gudstjänster på söndagar klockan 15:00 om ni går in på Telegram-kanalen. Så kan ni bli länkade dit. Nåd och frid till er alla. Vi har också möjlighet till att gå in på Telegram och skriva personliga meddelanden till mig. Önskar alla Guds nåd och frid till er alla. Och Herrens ord lysa klart för oss. I Jesu namn vi ber. Amen.